Fint fortsättning och mycket varmt välkomna till dagens video här på min kanal. Mitt namn är P-Staffan. Följ gärna kanalen ifall ni inte har gjort det. Idag är det 20 Knut och julen, den ska dansas ut. För att det gör man nämligen inte på 13-dagen. Många så tror att man ska kasta ut julen på 13-dagen. Men det gör man inte. Det gör man ju faktiskt idag. 20 Knut. Som alltid är 13 januari, oavsett vilken dag det är. Så att, puff, nu ska julen bort. Vi ska packa ner julen. Det är äntligen dags att säga farväl. Oh, Jesus Christ. Vad är det som har hänt här? Jag ser ut som Wolverine. Låter Wolverine så. Så nu ska vi ta vårt pick och pack och packa ner. Men först måste jag hämta mina lådor. Från källaren. Här är mina lådor. Lådorna är tomma. Hade ni en bra jul? Jag hade faktiskt en fantastisk jul. Hemma hos familjen och myste. Och jag drack glögg och hade det gött. Det var ju fint. Vi ska ju packa ner den här, såklart. Det är ju typ, det är den som nästan säger att det är jul. Den säger ju att det är mer jul än någonting annat här hemma. Jag har ingen bakgrund som är liksom för hela året. Så att om ni har förslag på vad jag skulle kunna ha som bakgrund, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Jag kanske ska ha space. Eller så ska ni kanske ha ett annat fönster som visar typ ett sommarlandskap istället. Den här har jag ju bara satt upp med lite häftmassa. Och jag vet inte vad jag har sett det, men den har faktiskt trillat ner typ 2 gånger under tiden jag har spelat in. Funkade ju väldigt fint att spela in julkalendern i år faktiskt. Jag spelade in en video som blev ingenting. Jag skulle göra en sån här mjuk tomte som ser ut som en liten säck typ som bara så. Det gick inte bra. Jag har kollat på massa musikaler nu i veckan. Jag har fått en låt på hjärnan, men den är inte från de musikalerna som vi har kollat på. Vilket är jättekonstigt. Men det går ju. Det kan vara från Cats, men inte säkert. Så vet ni vilken musikal det är jag nynnar på? Skriv i kommentarerna. Snälla, måste lista ut vilken det är. Det är någon bra musikal. Så, där lägger vi den i botten. Julgran! Vad sjukt, jag har aldrig tänkt på att min julgran faktiskt får plats på bordet. Så den skulle kunna stå på bordet nästa år. Men då tar vi och plockar ner och stoppar kulorna i en gren. Så får vi lov. Så får vi lov. För då börjar man jobba så mycket mer. Och det blir bättre vad man ser. Jag har ju väldigt många såna här julgranskulor i glas. Som den här står P-Staffan på till exempel. Som jag gjorde. De ska ju packas ner i en annan låda som jag har. Det kommer kännas så tomt utan julen här hemma. Så jag vet inte vad. Jag har goda nyheter va? Och det är att jag har bestämt hur många videos vi ska göra i år. Tanken är att jag ska släppa 100 videos idag på, eller inte idag, på YouTube under året. Vilket betyder att från februari fram till december kommer det i princip komma 2 videos varje vecka. Så det har ni någonting att se fram emot. Jag funderar på att släppa dem på tisdagar och torsdagar. För att det är sådana här, det är typiska veckodagar ju. Som är helt okej. Om ni tycker att någon annan dag är bättre får ni jättegärna skriva en kommentar. Så får vi lov. Så får vi lov. Jag älskar att jag hängt min paljett upp i granen. Den ska ju inte packas ner i julgrejerna överhuvudtaget. Här har vi en tomte. Och den här tomten har ju suttit i granen. Lindakulor. Tänk bara att när ni plockar ner så här julbelysningar så ta alltid ur batterierna. För det finns en chans att de liksom blir dåliga, slimar ihop sig eller det kan bli kortslutning eller vad jag vet. Jag köpte en väldigt fin belysning på Rusta faktiskt. Den är typ så här, leddarna är typ i kabeln så att den blir väldigt så här, knappt att man kan se. Så där ser den ut. Och den kan jag faktiskt rekommendera, jag har fått med lite fjärrkontroll också. Jag tror min låda har sett
sina bästa dagar. Jag håller ett år till. Som ny. Jag har ju jultavlan, julstrumpan. Sen har jag köpt den här. Den. Jag har ju en stor julkula till bara. Det är ju den här. Som jag gjorde till Megan som blev fel. Men det har inte ni sett. Det ser lite ut som att en femåring har skrivit. God jul, Megan. Det finns en chans att jag tycker att Megas julkula är för dålig. Så jag inte kommer ge den. Men ni får vi se. Vad hade jag egentligen i den andra lådan? Jag tror att det som jag har i den här. Brukar ligga i den där. Som typ bara ett ljud. Den här ska jag ge också. Då är det dags för mig att gå ner med det här. Kan ni tänka er julen är slut för den här gången? It's so sad. Jag tycker om julen så himla mycket. Men det är inte så långt kvar till nästa jul. Vad är det? 11 månader eller något sånt så kör vi igång igen med nästa julkalender. Har ni sett Wednesday? Riktigt bra serie. Oh my god. Julen är borta och nu ska jag bara lista ut vad vi ska göra härnäst. Det kommer komma pyssel, det kommer komma quiz, det kommer komma sketcher. Det kommer komma ketchup vs Nutella och en himla massa annat kul under 2023. Håll ögonen öppna, glöm inte att följa kanalen så att ni inte missar någonting. Det kommer bli ett fantastiskt år. Vi kommer posta mer videos än vad vi har gjort på många, många, många år. Ha en fortsatt härlig januari så ses vi snart igen i nästa video. Vem vet, i nästa video så kanske jag klipper håret för att det ser ju förfärligt ut. Vad ska jag göra egentligen? YouTube.